I'm Ernie Hudson. Who are you going to watch? Lex or Zeganov? All right. Toy-Con, det var ett initiativ som jag tyckte behövdes. Jag har hållit på och samlat på leksaker, videoskiv och sneakers, fat races, typ sen 82-83. Och så sent som ett år sen så började jag samla på Star Wars igen. För jag gick igenom en väldigt jobbig period i mitt liv och det lyfte verkligen. Grejen är att det finns en skön community inom Star Wars till exempel. Star Wars är det jag verkligen grävt ner mig. Så i och med att det hjälpte mig och jag märker att det hjälper många andra, skön community, många trevliga människor. Så nu så här ett år senare så kände jag, shit, jag måste göra någonting där vi alla träffas. För jag har själv varit säljare då, för jag startat företag och allt möjligt. För jag vill jobba med detta, det är det jag mår bra på. Istället för att slava under en chef så är jag min egen chef liksom. Och då tänkte jag såhär, okej, alla mässor, olika säljare, kompisar jag lärt känna, kompisar från förr som DJ'n här, det är han som jag startade att samla Star Wars med, 93-94 liksom. Och ja, att vi samlas under ett tag, lite så här die hard toy retro game con. Så, yes. Tjena. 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 Vilken dator? Det kan jag säga. Det är David. Ja, vi har träffats. Bra resa, eller? Ja, vi har träffats på Cypher-mössan en gång. Ja, just det. Vi känner honom. Ja. Har ni problem med den, eller? Ja, Kalle har problem med den. Han vågar inte fråga mig om hjälp. Okej. Det står ju bara en gång. Ja, det är inne här. Det är ens i jävel! Hej, du smyger ut, ja? Ja, hej. Tack. Karl-Henrik, Kläs. Hej! Jonas. Jonas. Vinebröd, vad fan! Är det? Ja, det är det. Fan, git! Saxin! Hej! Hej då! Jag tänkte dumpa påsen hos dig så länge. Smyga in. Hej, gullet! Är det bra själv? Tack. Tack. Det var bara. Ja, det ser jävla nice ut. Har vi hämtat en fisk? Jävla glad och solig och så. Ja, får vi dumpa grejerna bakom någonstans? Ja, självklart. Det var vi kör med så. Låt ingen ställning. Tja! Kom! Allt är bra. Du är själv. Toppen, trött. Jobbade kväll igår. Oj. Hade glömt packa dagen innan. Ja. Shit, har du varit vaken hela natten då? Nej, jag klarade mig 00:43. Ja, fan. Då har vi typ sovit lika länge. Jag fick ändå 5,5 timme sömn. Mer urhörare än sånt får man leta efter. Är det så? Oj. Jag kommer direkt från hyllan i en nedlagd butik. Jaha. Skåneland. Mm. Är det greven här? Ja. Nej men. Oj, titta. Är det inte den socken eller? Ja. Jaha, letar du efter någonting kul idag då? Nej, det gör jag väl inte. Kanske. Jag har inga direkta planer på att leta efter någonting. Utan jag tar det som det kommer. Som alltid. Det är inga leksaker, du, någon linje du gillar mycket eller? Och jag gillar ju motor som fan, det gör jag. Det är så, ja. Jag förgrenar ner den lite. Jag tycker det blir ju så här. Ja. Men det går lite så här, så nu fick jag barn för ett tag sedan, så... Bilar ner det lite, ja. Sen... Ja. Vi får se. Ja, men jag tycker det blir jobbigt. Åh, det är ett Super Nintendo-spel. Åh, det är motorfigur. Åh, det är mask. Det blir så här... Vad ska du prioritera då? Även om du har pengar ibland. Precis. Ja, nej, det är ju det. Mm. Och sen så, som sagt, man ska ha plats till det med. Nu får jag göra runt till min dotter lite, så nu får jag sälja av lite grejer, putta undan lite grejer. Och allokera bort den lite grejer. Ja, lite så. Så då gör jag med det. Jag vet att jag kan få tag på lite igen. Ja, det som ligger mig varmt om hjärtat, jag vet att det är lite mer svårt att få tag på. Jag sparar mig på lite. Ja, ja. Sen när det väl blir husköp, då går det av in igen. Can you feel life moving through your mind?
lite. Jag borde inte skaka helt igen. Du är skakis. Den Hurricane där borta är jag väldigt intresserad av. Det var ju min favorit när jag var liten. Men ska jag zooma in dig? Jag hade ju inte den. Säg Hurricane. Hurricane. Maskt fräckaste bil. Nämen. Är det något som är av intresse för dig? Ditt ansikte. Alltid? Nej, jag har ju den, men då tänkte du begära för den. Vad sa du? Vad tänkte du begära för den? Ingen aning. Om du redan har den så lägg ut den till försäljningen. Lägg den på bordet. Vi följer med dig nu, för det är ju din prime time. Har du något budskap du vill förmedla idag, Saxin? Köp mina grejer. Okej. Okay. Fy fan. Det är lite kaos här nu. Jag har faktiskt 40 minuter på mig, va? Är det så? Eller vad är klockan? Kolla. Den är... Ja. Du älskar verkligen att förstöra. Den här går ju helt... Jag har ställt den 3 gånger den här på morgonen. Det är så, vad är det med Wish? Vad är det till det? Ja, just det. Det är det himmel eller? Spill med hans ansikte, spela dum nu. Är det himmel här eller? Är det också Transformers eller? Eller, nej. Whiplash. Det är Whiplash. Ja, jag för fan. Jag hade inte så sjukt mycket leksaker när jag var liten. Utan min morsa var konstnär, så hon målade tavlor till oss. Och det tycker jag är jävligt coolt. Men då gjorde hon liksom fantomentavlor, smurftavlor, byggde robotar, gjorde en Superman direkt och allt det där. Och det var skitcoolt liksom. Men för lite tag sen så... Så började jag samla på så svenska read-along och i mock då liksom. Och så jag hade ett par men jag har sålt dem och sen nu bara fick jag Stjärnas krig. Och jag hade glömt bort att jag hade den när jag var liten. Och när jag fick den så det var ett sjukt nostalgi. För det var, jag går så upp nu. Jag känner liksom. Oj, oj. Nej men på allvar, det är inte så jättemycket men det var sjukt. Det var helt magiskt när jag höll den. Jag bara, shit, mitt leende var huvudet. Men vad samlar du på först och främst, får jag höra då? Totals. Vad hette du nu igen, sa du? Niklas. Niklas? Brandy. Allting inom Totals, eller? Allting, ja. Det vill jag påstå. Jag vet det här inte. Står jag. Det finns kanske vissa grejer som shampooflaskor och så som man inte ja, men de är lite sexigare. Nej, det vet jag inte. Men vilken linje tycker du mest om? Typ cave-turtlarna eller typ monster? Mm. Med monster gillar jag. Mm. Jag gillar dem in the sky. Sådär, oh, ja, men den är ju fet. Oj, oj, oj. Rafael i rymden. Ja. Oh. Och Samurai Leo. Ja, jag här också. Ja, det har det, ja. Men det är de andra, de är på månen, de har måndräkterna. De är rätt fräna. Jag har faktiskt aldrig haft någon sån. Och jag har inte... Ingen som hade det i Sverige. Nej. Och jag har inte känt sugen om att men beställa du har hem det. Nej, det är dykt sånt va? Ja. Sådär, men de är fina. Men det är, de är Universal monster. Oh. Det hade varit coola. Vad betalar du för den? 20 spänn. Han är jättebillig han. Ja. Cash is the king, vad kan det heta? Så. Cash is king. Är du nöjd med att mässa din hus? Det är det jag säger. Bara ha det trevligt och massa människor under samma tag. De som tycker om den här kulturen, spelkulturen, samlas och färg, form. Alla samlas och de som kommer in, de kan betala liksom ynka 50 spänn för att komma in. Barnen kommer in gratis med målsmans sällskap. Och det är faktiskt skönt att det är så många som brinner för det som är här. För typ, om man inte vill betala 50 spänn, då kanske man inte vill vara här. Så känner jag lite. Och så att jag vill göra det för... alla som verkligen vill vara. Så jag är jättenöjd. Jag hittar ju den här då hos våran vän dansken här. Den som jag känner är väldigt svår att hitta. Vad gav du nu igen för den? Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Fy fan. Men fick jag väl med de här i en bra affär? Ja, du sa 3 stycken för. Ja, jag har ju fått den här av en väldigt god vän. Men den här hade alla... Ful är han ju också, han den gode vännen. Nej, nej. Jo. Han ser mycket finare än den här. Men jag vill ha utrustningen, tänkte jag. Och fick även med den här då, helt schysst pris där. Lite sliten, men vad ska man göra? Det är som det. Ja. Han är trevlig ändå, han ska få finnas med ändå. Ja, det är så. Sen så var det en som sålde lite himmelsaker. Jag vill egentligen inte, den här är ju jättefräck, men det var den här jag var ute efter. Till den som jag
kvar hemma som fattas. Ja, just det. Så den fick jag lite, eller väldigt, han fick min växel där. Sista, 17 spänn. för den faktiskt. Och sen så även åt dansken, både jag och min fru lite inser av Playmo. Så jag köpte de här som var helt kompletta. Jag ska se så att jag ramlar ut den som inte blir kompletta. I låda. Och det just gillar ju is där, ja. Ja, men precis. Och så är det lite såna här. Lite speciella småsaker. Och så kommer ju själva Leon-tränaren. Och jag tycker lådan är väldigt trevlig. Jag tycker alltså den är, känns väldigt retrostil rent. Ja, och det, alltså, jag upplever inte den som direkt solblick eller någonting. Utan den är ganska schyssta kläder. Så den. Oj, tjuv. Oj. Ranch. Och sen så en liten jäkel till. Du köpte rakt av hela påsen, eller? Ja, gjorde du det tydligen. Min lilla vovve. Och sen, den här var ju den som jag ville. Ja, den var ju fin. Men den saknade väl henne, ja, eller? Ja, precis. Vi har ju den. Ja, den är ju... Ja, ja. Jag fick en gåva av Toyvillen, Glennu. Så jag bara, den kan du ta, den får du. Då blir man sådär, nej, alltså tack, alltså... Usch, ja, då blir man lite rörd så. Bara för att du är en trevlig människa säkert. Ja, det tror jag inte. Jag tror inte alla. Nej, ja, du, då är jag trevlig om du vill säga så. Och displayplast är Johan. Ja, hej hej. Tigra. Så jag har den andra versionen, så det var perfekt att hitta den här. Han var bara lite skadad, men det gör ingenting. Oj. Ser väldigt fin ut. Ja, jag tycker det. Verkligen. Det är som I säger, crispy mint. Ja. Fan, så slår honom. Så köpte jag den här av en dansk. Aha. Och det var kul för Saxin bara, han missade ju den. Och jag sa, vad vill ha för den, sa jag till dansken. Han sa 40 spänn. Och så, 30. Och då säger Saxin, ja men då ger jag 40 om inte du ska ha den. Och så tog han tag i mig och sa, du Kalle, jag går 100 spänn styck för dem. Och jag bara, nej, nej, nej. Men det är en ovanlig variant av... Ja, men det är ju bootleg liksom. Det är, det. Ja, det är, det. Det är ju okay, hipstergrej okay. Jag har detta nu. Alltså egentligen. De var ju skitbilliga för det. Jag tror inte ens de kostade 19 spänn när de såldes. Nej, men den var ju snygg. Ja. Det, nu har jag två, jag har Donatello och Vikingen. Ja, roligt. Sen var det en annan glad dansk, bara glada danskar idag. Ja. Två Pretenders. Och ja, det är bara skalet och en hade ett vapen där, jag vet inte om det tillhör det. Men jag är så okunnig i Transformers, jag bara köper. Och jag fick den för 25 kronor styck. Och det tyckte jag var jävligt snällt, så det blir kul att ha det i skåpet. Ja, de är skitsnygga. Ja, jag tyckte det. Så nu har jag vildsvinet hemma med. Sen den sista då. Det var en jävla trevlig helsingborgare. Nu glömde jag vad han hette. Kom du ihåg vad han hette? Nej, jag minns inte det, men som sagt, han var trevlig. Ja. Hette han inte Micke? Mycket möjligt. Vi kan säga att han heter Micke. Ja, vi låtsas han heter Micke. Ska vi se vad du öppnar upp här i det här? Få med. Det var lite småflock då. Oj. Ja, den. Ja, de var fräscha nu. Ja. Och sen Bloodylons hjälm. Om jag uttalar blö. Sen Whiplash. Och det tyckte jag var nice. Men det är He-Man då, eller? Nej, men... Ja, okay. Det är He-Man. Det här är Transformers. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, det är det. Men det kanske är det inte. Ja, men det känns som att du har haft en bra dag ändå, va? Ja, jag har haft jättetrevligt med er i alla fall. Ja, vad trevligt. Det har vi också haft. Nu svarar jag för dig också, Kristoffer. Men jag antar att... Ja, men Kristoffer, han är ju negativ människa. Min dag med Kallen slut. Tyst. Ja, nu kan du filma honom då. Ja, ska vi se. Kristoffer har ju också fyndat den här underbara dagen i Malmö. Hur känner du för dina saker du har hittat då? Jo, först så fick jag ju gå till en annan affär. Alltså, de hade en sån mässa någon annanstans, eller? Det är till sist, det är ju det som är det häftiga. Ja, okay, det är ju någonting som alla blir nyfikna på nu. Jag har tydligen sagt att jag ska köpa ett Super Nintendo någon gång. Och sen ska jag köpa ett nytt Super Nintendo-spel varje gång jag är på sån här grej. Ja, ja. Och idag blev det Lejonkungen. Ja, det körde du som barn, va? Ja. Ja, en sån riktig favorit i repris där. Ja. Sen fanns det ju, vilket var det inne som jag tittade på också? Djungelboken? Ja, Djungelboken. Men det är ju praktiskt taget samma spel och det är bara annan grafik. Ja. Det funkar exakt likadant, båda spelen. Ja. Så den var ju billiga då. Eftersom jag är smålänning då så köpte jag ju den billiga. Vad kostade den då? 70 spänn. Ja, det är ju nice price. Men jag gav 71, för jag är... Oh.
Bara för att du är som du är, bara för att du är så trevlig och snäll. Ja, vad bra, vad bra, trevligt. Och sen då, förutom den då? Ja, nu kommer cliffhängen här. Ja, fy fan. Det vi har väntat på nu. Alltså, jag måste ha en sån, känner jag. Ja. Det var den jag har. Var det sista, eller? Ja, den, så, ja det, här det var sista. Ja, den som jag är riktigt stolt över, för den liksom värmer magen så här. Ja, men du ser glad ut när du håller i den, ja. Det är de här gifflarna. Ja, ja det är helt otroligt. Nej, men också att du köper en sån som är förpackad och sen bara helt vårdslöst öppnar det bara. Ja, vi tänker liksom inte på... ingen tanke på värdeminskningen alls. Den är inte komplett längre. Nej, den är inte. Men... ja, nu sjunker värdet ännu mer. Ja, jag har 3 kronor. Ja, jag kan också ta. Ja, fan, ja, tack, tack. Tusen tack. Tack. Ja. Mm. Det var det jag hittade. Mm. Jag missade ju en grej faktiskt. Jag köpte ju den här. Jaha, du har ju inte 3 såna redan. 20 spänn. Var det Hina, va? Eller? Bygga ut, det får ju vara som ett projekt. Hitta bra lösningar, bara grönplan, kängor, måla i färg. Alltså visst hade jag skit i honom. Jag tror att jag kommer att fastna. Ändå fastnar han. Ja, ja, ja. Det är ju omänskligt om du inte gör det. Ja. Det är liksom, det är väldigt konstigt. Så ska man ha en sån här.